precis. Det är dag 11, Magnus. Det är torsdag. Oj. Vad håller du på med? Sidovagnar? Ja, exakt. Du har 10, eller hur? Två staket. Efter din härliga fyra igår. Du är mer eller mindre med i matchen igen. Ja. Härligt, va? Ja, verkligen. Ja. Sen har vi Magnus som tog 2 igår. 12 har du. Ledning för Björn som har 11. Apropå Björn, han är inte här idag heller, han är i Värnamo fortfarande. Så vi har ett litet problem. Det är bara 2 stycken. Det blir inte riktigt fair om jag ska gå in och spela. Så jag vet inte riktigt om ni ska försöka eller hur vi ska lösa det här. För vi har inte riktigt någon dagens gäst. Nej, men titta där. Nu kommer olyckskorpen inplaxande igen. Bra timing. Tjena korpen. Tjabba tjabba. Hur är läget? Det är fan fint. Ja, det är bra. Du får hoppa in istället för Björn igen här. Ja, det blir perfekt. En olyckskorp vet när han ska börja flaxa. Alltid. Det är perfekt, då har vi 3 spelare. Då kör vi, va? 10, 11, 12. Det kan bli vital match. Ja, det är... Ja. Jävla korpen. Fan, Henrik. Varför skiner solen på dig först, Stefan? Jag kan verkligen fråga sådär. Jag kan sluta med mina jävla satsar. Bra korp. Du fixar en pinne. Det är lite dåligt. Jag är lite besviken. Ja, men det har ändå varit nollor innan, så att det är... Det är ett steg i rätt riktning. Yes, 13. 13. 14, tack. Förlåt, 14. Men vad har han då? 12. Ja, 14, 12, 10. Sorry, det är miss i logistiken här. Stefan, ta bort solen. Du förtjänar den inte där. Vi bara går och fixar kaffe. Alltså. Hämta kaffe nu. Grin, Olle. Flaxa. Flax. Flaxa nu. Flaxa lite.